Och lättast att blåsa löv, det gör man om man gör det flera gånger, så här lite i taget, då går det mycket lättare. Och sen så brukar jag blåsa in där under några buskar eller någonting, så får det bli jord där. Eller också så samlar jag ihop det en hög och så lägger jag det i komposten, därför att det här blir kanonjord.